Hej, hej och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video här på min kanal. Jajamän, hur många gånger har jag sagt det nu? Under typ 3-4 års tid. Fan, jag har hållit på 3-4 år nu med YouTube, herregud. Ja, det tycker jag ändå, det tarvar en liten grattistumme tycker jag. Så tumma upp den här videon för fler videos framöver och fler VLC-videos. För det är precis det vi ska göra nu. Ja, som sagt, jag fick igång ratten förra gången. Så vi kör med ratt nu då. Och jag kastar mig inte in några tävlingar sådär, utan nu kör vi lite time trial och bara övar och testar på med ratt igen i den här videon. Den här gången så är vi i Monte Carlo. Så får vi se hur det här går nu då. Det kanske inte går alls, som sagt. Och vi kör min röda Subaru. Jajamän. Får vi se hur det här går. Ska man köra med lampor? Jag tycker det känns bra med lampor alltså. Ja. Fan också. Vi gör så där. Ja. Medium left. Fan. Det är bra däck ändå. Jävlar vad det går. Jävlar. Gula. Ja, det går. Slight left. Ja. Jag försöker lyssna på de här. Aj, kula. Fan också. Fan också. Kula. Fan. Det här gick inte lika bra. Aj. Som jag sa i förra videon. Jag kör, använder handbroms. Kopplings. Fan också. Vad händer här nu då? Ja. Så gör vi. Det var inget bra. Slow. Ja, vi tar in de kurvorna. Det gick inte så bra. Ah, fan. Oh, jävlar. Ja, jag säger bara det, gott folk. Don't drink and drive. Oh! Fan. Vi kommer fan dörren. Fan, vi tappar dörren här. Inte min fina bil. Där fan var det som hände där nu då? Vad händer om vi... Åh, helvete! Oh. Vi gör så här då. Ja, men det här var... Ja, däcken kanske inte mår så bra. Undrar om vi har punktering på däcken. På något däck i alla fall. Easy right.
kula. Ah. Det här... kanske inte så kul för er att se när jag kör så här. Men det var lättare på något sätt. Eller? Alltså fan. När det gick så bra. Spelet kraschade åt folk. Unreal Engine 4 Crash Report. Vadå Unreal 4? Är den här gjord på Unreal 4? Du skämtar. Ja. Men ja, vi tar en liten paus och så får vi ta och försöka köra det här racet igen. Det råkar nog bli en annan bana. Men vi ser vad som händer. Jag hoppas inte att det blir en knas igen. Vi testar igen. Vi är utanför bilen den här gången. Jävlar. Det här. Det känns som att det är samma bana. Det här går ju faktiskt. Ska jag försöka ta mig förbi det här utan att köra sönder. Kula. Han också. Något som är bra i alla fall. Jag körde ju sönder bilen lite grann. Men det sparades ju faktiskt inte. Så det är väl kanske någon positiv grej. Rätt in i berga vägga. Men det tänker jag inte. Fan också. Det går ju inte så där jättebra helt plötsligt. Inte så nära. Akta lacken. Det här. Fan också. Jävla smäll det blev. Nu då, lite. Nu då. Nej, fan också. Fan också. Sväng inte så jävla mycket då. Så, nu då. Easy right. Det är någonting. Bilen drar fortfarande lite åt höger, känns det som. Ja, caution. Ja, då ska vi alltså akta oss. Här, nu då. Jävlar vad det går. Nej men vad fan. Nu då. Nej men förbannat också. Men snälla rara. Vad gör vi sådär då? Jag gillar att ratten, det är lite... Den här force feedbacken är ju rätt så skön. Så man inte fladdrar för mycket med ratten. Det blir inte bra. Nu då. Medium right. Easy right. Ja, tackar. Nej men, vad fan. Det är någonting som... Undrar om jag har punkatering som sagt. Även om det var förra gången. Men jag har dragit på mig en till nu.
Jäklar vad det går. Fy fan. Vilka hastigheter. Kör inte så här snabbt hos folk. Det är inte bra. Nu då. Easy ride. Jaha. Så då. Så. Nu då. Nu är det lite mer öppet, men jag gillar inte så, när det är saker på sidan och sådär. Fy fan. Easy left. Ja, jo, jag ser det. Bara en sån sak. Och här kan plattan i mattan. Slow. Ja. Easy left. Nu då. Oh, jävlar här. Fullt ös, medvetslös. Tänk om det kunde vara... Kul. Det var inte bra. Slowing. Ja. Ska vi sakta in då, eller? Bara man håller sig på vägen. Bara en sån sak. Fan, är vi redan framme? Nästan framme. Fan. Okej. Okay. Japp. Nej då, jag ska inte klippa mig. Sen då? Medium left, pass junction. Var ska jag? In här? Fullt ös. Shit. Jag är helt svettig. I öronen. Jaha, ja. Ja, men jag tyckte ändå att det gick bra. Då blev det liksom ett och ett halvt träningsrace då, som ni fick se på. Jag vet inte alls vad det var som hände där när spelet kraschade. Men sånt är livet, jajamän. Kom ihåg, ni är helt underbara precis som ni är. Och ni duger precis som ni är. Glöm inte att kommentera och prenumerera. Kärlek och respekt. Puss och kram. Hej.